Hej mina kära tittare! Innan vi börjar titta på nyheterna vill jag tacka alla er som gav mig så varma ord efter den videon igår om lappad bil. Tack så mycket för er stöd! Ja, livet går vidare. Vi tittar på nyheter på lätt svenska. Välkomna till nyheter på lätt svenska. Gränsen för hur många som får samlas i Sverige sänks till 8 personer. Det sa statsminister Stefan Löfven för en stund sedan. Mer om det här kan ni läsa på svt.se. Ja, spridningen av viruset corona ökar snabbt i Sverige. Just nu är det personer mellan 20 och 30 år som smittas mest av corona i Sverige. Det visar en undersökning. En expert på virus tror att det snart kan vara lika många inlagda på sjukhus som när smittan var som värst. Vi ser ju inläggningen på sjukhusen, och räknar man på det så är det klart att inom 1 till 2 veckor, så eller möjligen 2 veckor, så når vi samma situation som vi hade på toppen i april, den 27 april när vi hade som mest. Den nyheten handlar om corona och corona i Sverige. Dramatisk ökning, och då vill ju regeringen skärpa reglerna. Och en fras där som kan vara intressant: gränsen sänks. Gränsen på hur många personer kan du samlas ihop. Gränsen sänks. Så det här S-et visar oss. Det här är passiv form av verbet sänka. Sänka. Alltså det var ju nivå på 30 personer som var tillåtet. Men nu sänks gränsen. Gränsen går neråt, och nu är det max 8 personer, säger statsminister. 8 personer. Så gränsen, antalet personer som kan samlas ihop samtidigt, går ner, sänks. Gränsen sänks. Så den frasen är intressant. Och sen var det också perfekt particip där som jag vill uppmärksamma er på. Inlagda. Inlagda. Så man släpper den här substantivet efteråt. Inlagda personer eller inlagda människor. Så människor som har lagts in på sjukhuset, de är inlagda. Så det är perfekt particip. Inlagda personer. Antalet inlagda personer ökar dramatiskt. Och experterna, ni såg ju dem i reportaget, experterna säger: om det fortsätter så här, då kommer vi uppnå samma höga nivåer som i våras, då antal smittade och inlagda var som värst. Det här är också en bra intressant fras. Antal smittade när det var som värst. Som när smittan var som värst. Den här frasen är bra. Som när smittan var som värst. Så, värst. Vi kan ta den här adjektiv. Vi kan ta alla former. Så ursprungliga formen av den här adjektivet: illa. Illa. Om du jämför två saker, så då blir det en andra sak värre än den andra.
Om du väljer det som är värst bland många, då blir värst. Så det är alla komparativa former av adjektivet illa. Eftersom vi började prata om illa, då vill jag också uppmärksamma er på annan adjektiv som man ofta använder. Och det är dålig. Dålig. Så de här två adjektiven, dålig och illa, de är synonymer. De betyder ju samma sak. Så dålig. Om du jämför två saker och en sak blir sämre, den annan, inte dåligare, sämre. Och om du väljer en sak bland mängden, då blir den saken sämst. Så dålig, sämre, sämst och illa, värre, värst. Det är synonymer. Ja, så nyheten är att nu har vi ännu striktare regler kring corona, sa statsminister. Max 8 personer kan samlas. Och nu ska det handla om brott. Politikerna vill ju stoppa de kriminella gängen och få slut på grova brott. Men vad tycker svenska folket att man ska göra åt problemen? Jo, många vill ha hårdare straff och fler poliser. Och 9 av 10 svenskar tycker att skolan ska få mer pengar för att hjälpa barn tidigt i livet. Det här är Hjällbo i norra Göteborg. Här är det oroligt. Hjällbo är ett särskilt utsatt område, säger polisen. Det betyder att det är många allvarliga brott här. Man hör ju hela tiden helikoptrar liksom som är i området. Så fort det är något så vet vi att något har hänt. SVT har beställt en undersökning av företaget Novus. De har frågat folk vad som är viktigt för att minska kriminalitet. Och de flesta tycker att det är viktigt att göra något tidigt, redan innan ett barn börjar med brott. 9 av 10 tycker till exempel att det är viktigt att skolan får mer pengar. Vad är viktigt för att inte ungdomar ska hamna i kriminalitet? Man ska sätta igång dem med någonting annat helt enkelt. Ja, bland annat så gäller det att ta tag i skolan. Va? För att en minskad utslagning i skolan tror jag gör att man har större framtidshopp. Och har man det så tror jag risken att hamna i kriminalitet är mindre. Många vill också att kriminella ska få hårdare straff. Och de flesta vill se fler poliser på gator och torg. Mera poliser alltså, även på dagtid, inte bara på kvällar. Nu står vi här i Hjällbo, alltså stora majoriteten av människor som bor här är goda människor. Som vi har det lugnt och tryggt och skönt. Och vi måste ge dem framtidstro. Den nyheten handlar om en undersökning om vad svenskarna tycker om brott. Ni vet ju att på sistone är det jättestort problem med brottslighet i Sverige. Och då lät Novus, det är organisation som genomför olika undersökningar. Så Novus genomfört stor enkät bland svenskarna och ställde ju frågor vad svenskarna tycker om åtgärder som måste tas för att förebygga brott så att brottsligheten minskar. Så resultatet blev ju att de flesta svenskarna, de tycker att det är skolan. Skolan måste fånga barn tidigt och ge dem barnen framtidstro. Sysselsätta barnen så att barnen som riskerar hamna i brottsligheten så här tidigt, de måste ju få andra vyer och andra vägar. Så de flesta
tycker att det är skolans, man kan säga, ansvar. Och skolan måste få mer pengar. Skolan måste få mer pengar för det. Här i skolan ska problemen med brottsligheten lösas. Så det var ju egentligen det som var budskapet i det här reportaget. Nu en nyhet om spionage, alltså om att jobba med att få fram hemlig information. Agenter från USA:s militär ska ha spionerat på det svenska företaget Saab. Det ska ha hänt i Danmark för flera år sedan, säger Danmarks radio. Saab gör det militära flygplanet JAS Gripen. Det var när Danmark funderade på att köpa svenska flygplan som USA ska ha spionerat. Den nyheten handlar om spionage. Spionage. Vad är spionage? Det är när ett land vill veta hemliga uppgifter som något annat land har. Då skickar du det landet sina spioner till de platserna där andra landet förvarar sina nyheter. Och de här människorna, de här agenterna, de heter spioner. De hämtar hemlig information åt sina regeringar. Så den här nyheten, den handlar om USA:s, alltså Amerikas, USA:s spionage mot Sverige. Så, och då ville amerikanerna, de ville veta hemlig information och hämta hemlig information om svensk Saab, det företag som producerar militära flygplan, militär utrustning. Så det är det som är reportagets huvudbudskap. USA spionerade på Sverige för några år sedan. I regionen Nagorno-Karabach ska nu stora områden lämnas tillbaka till Azerbajdzjan. Det har man kommit överens om i ett avtal om fred. För 30 år sedan var det också krig i Nagorno-Karabach. Då fick Armenien kontroll över området. Men nu tvingas många armenier lämna sina hem. En del har också bränt upp sina hus för att de inte vill att människor från Azerbajdzjan ska ta över. Den gången är kriget mellan Azerbajdzjan och Armenien i Nagorno-Karabach avslutat. Och Azerbajdzjan vann, kan man säga. Azerbajdzjan får ta över Nagorno-Karabach. Armenierna lämnar sina hus. Och ni såg ju att många hus nu i Nagorno-Karabach brinner för att armenierna inte vill lämna sina hus åt människor från Azerbajdzjan. Så de armenierna som bodde i Nagorno-Karabach, de lämnar nu. För dem. Och så vädret. Imorgon blir det först regn i norr, senare på dagen istället regn i söder. Men solen kan också visa sig. Ja, ett otroligt varmt väder för att vara november. Men jag har ju läst idag i nyheterna att på torsdag kommer snö till Sverige. Så vi får se. Ha det så bra. Ses imorgon. Fortfarande ganska så varmt för november. Vi är tillbaka igen imorgon. Hej då.